Apelskolan är en F9-skola som ligger i Falkenbergs kommun och här jobbar vi med utveckling av språket med stöd av iPads och datorer. Falkenbergs kommun har beslutat att från och med höstterminen 2013 så är det iPad som gäller. Som förberedelse har en klass provat appen Explain Everything. Uppgiften var att förklara olika begrepp, spela in det i appen, lägga ut det på nätet, få och ge varandra kommentarer. Vad tyckte eleven om den här appen? Från utvärderingen så kommer här några svar. Det kan låta så här. Läraren säger att vi tränar på att bedöma i sådana här former. Ja, typ sätta två stars och en önskan på varandra. Vad de menar här är nog att när man publicerar på bloggar och YouTube och eleverna kommenterar varandra och även vi lärare så blir det lätt att göra formativ bedömning. Ingen kunde grifa så det var, ja, det var bra, men det var också värsta jobbigt med alla som kan se vad man gör i skolan, ja, även mamma då. Man får levla upp sig lite. Man vill ju vara med på whitelist. Man lär sig och kommer ihåg mycket bättre när man får förklara för andra. Språket utvecklas vidare från de lägre årskurserna när vi resonerar om olika begrepp i programmet Explain Everything.